Zombie apocalypse. Boom. Idag ska vi testa Kool-Aid through the shoes. Jag vet inte om det såg ut i kameran, men det får den se konstigt ut, men den blir säkert bra som helst. Det är lite snett, vänta. Vet försiktigt, då får vi lösgöra den där, annars får jag det här med shit, det här är riktigt. Ja, nu är det kaos. Ja, men vi... Nej, du kan ju vara lugn! Kör här, slit upp den! Jag vill ju... Vi ska alltså testa Kool-Aid, fruity chews, three fruity flavors, tropical punch, cherry och grape. Kool-Aid, det är ju de som gör dricka. Som du, jag vet inte om du blandar vatten, men det har inte sett i Sverige. Det kommer pulver. Och så en... Även om vann. Den luktar ju äckligt. Den luktar ju inte bra. Alltså, vad är den också för? Han släkt upp den där. Nu ska jag säga att de ser... Det var inte många. Jag fick väl dem av dig? Nej. Varför var... Varför var det minst om? Okej, nu minns jag inte vad jag köpte. Det var minst om, för det är minst om. Så här ser... Men vänta nu. Så här ser de ut. Nej, det är de... Vad heter de? Det är de som har haft en sån. Cool... Coolstuff. Kvickor nu. Nej. Och så godis. Ja. Yeah, Cooper Scandi. Ja. Yeah, vad roligt. Det måste vara länge sedan vi beställde dem. Det måste vara länge sedan vi beställde dem, men vi har inte kommit till skott att testa dem. Och det är lördag idag och vi skyndar oss in och skriver. Men får jag bara säga det är jättelite av purple. Ja, så vi börjar med att prova cherry. Det var inte så. Hur många var det? 15 stycken. Jag kan räkna exakt om man är för skojs skull. 5, 8, 10, 11, 13, 16, 19. Så vi börjar med att prova en sån. Åh, jag tycker inte om körsbär. Nej, men då ska vi prova den. Jag gillar inte körsbär. Pappa gillar att loppa. Nej, lägg av. Du kommer inte smaka mer när du håller på så. De smakar som Dr. Pepper godis. Ja, okej. Där är äckligt. Nej, som double dip. Ja. Oh my god, så gott det. Ja, det är double dip. Det är så mycket körsbär. Va? Ah, hur kom till pappa? Wow, wow. Jag sa kräk på flexor. Nej. Alltså det smakar... Det här tycker man om körsbär. Ser det bra. Då tycker man om detta, men jag tycker inte om körsbär är godis att dricka. Mamma, jag smakar. Alltså jag ska säga att det smakar bara konstigt, men... Fantastiskt gott. Alltså det är sånt här godis jag älskar. Crunchy. Från crunch-utsidan. Mjuk god kola inuti. Som du gillar soppa. Smaka den här. Smaka den här. Alltså, smaka den. Gillar du soppa? Ja. Smaka den här. Va? Eftersmaken var ju dum. Men denna var inte så god som den var. Men denna här var också en körspastion. Bra. Eftersmaken var ju bara dum. Men den har körsbär. Alltså den smakar classic tropical punch. Det är energirik och sånt. Ja, det är körsbär i den här så smakar den direkt. Okej, och den sista vi ska prova är då grape. Ja, men sluta. Skit! Nej, då får du sluta. Jag tar en av dig. Ja. Det går inte att svälja. Så var bläpp borta. Så. Är det denna? Jag ska gärna ha grejt om allt gud. Jag kan inte mer köpa. Det är ingen körsbarstion i detta. Nej. Alltså den var inte äcklig men... Jag är inte en bra i gafta god. Nej. Nej. De var inte äcklig, men de var inte god. Vi tar en kombo, alla tre.
Men det är inte inte så jag ändå. Ja, faktiskt är det så att man kan inte få det. Okej, den är klar. Det är inga smaker vi bara när vi svarar. Det är inga smaker vi bara när vi svarar. Vi använder inte de här smaksättningarna. Vi använder inte de här färgämnena. Vi använder inte de här, det här sorts sockret de har. Vilket gör att vi som har testat enormt mycket amerikansk ljus genom år. Enormt. Det här, det är liksom... Det här smakar mer av smaksatt medicin. Det är konstgjort. Det smakar så. Konservering. Alltså, det är mycket ändå gott. Men... Ja, chips är ju gott därifrån. Men det är liksom aldrig... Alltså, min erfarenhet i Sverige är att... Vi äter mycket fräscht. Det är inte gjort för det ska ligga länge utan en fräscht. Sen är det så till exempel med lösgodis. Sverige är ganska unika med sitt lösgodis. Ja. I många länder finns inte det. Det finns liksom inte lösgodis. Man handlar inte godis på det sättet. Det är ganska ofrant egentligen. Jag såg nu då en ny butik i New York och sånt här med Swedish... Swedish candy. Inte loose candy. Men det var så svensk lösgodis som de sålde där jätteexklusivt. Och de var helt... Wow! Liksom, kolla detta! Och jag bara... Lus candy, det var inte lurigt. Det är standard lösgodis ju. Och de var helt lyriska, alla de amerikanerna har sett testa. Visste ni att Swedish fish, det är inte svenskt. Swedish fish, det är inte svenskt. Alltså, det var roligt att testa, men nu när man äter några stycken. Nej. De är sjukt brännande eftersmak. Mm. Ja, det var det. Verkligen som det, sa... Det är utanpå, alltså det blir så... liksom... Men alltså, det, någon var ju gott. Alltså, någon var ju gott, det är bara för det. Nej. Ät upp alla så kan bara nej, jag tyckte inte det var gott alls. Men det, de är också kan. Nej. Jo, de är luggit under håll. Du sa ju det. Ingenting som har luggit, dessutom. Det är amerikanskt gudis, bäst bördrag till 3000 år. Varje gång jag ser denna så tänker jag på oh yeah! I den teckningen har han inte kommit igenom vägen. Family Guy. När kommer jag här Kool-Aid-snubben igenom vägen går på den. Nej, det var inte alls trevligt. Fan vad det smakar konstigt. Det är bara Nej, ni får sitta till att man tugga länge nu. Men det var roligt, alltså det är roligt att testa. Vi är inte anställda av någon, vi gör inte tjäna någonting. Då är för... Snacka dammsugan. Mm. Absolut roligt. Snälla, sitt stilla. Det gör jag. Speciellt en sån amerikansk institution som cool är liksom. Mm. Men det är jättekul att testa. Ja, jag har aldrig smakat på det lika igen. Men jag köpte någon gång. Har vi det? Antal år sedan, ja, det var inte gott. Nej, jag får inte ihåg det. Så... Vi har ju så fantastiskt saft i Sverige. Alltså, ja, det är väl där igen att man är inte van vid... Visst, när jag var liten fanns det inte, där fanns inte mycket sån med light och syra och sånt. Och min mamma har gjort alltid saft för. Men med åren... Alltså, vi är så borthumna med saft. Nu dricker jag mer eller mindre aldrig saft nu längre. Men förr liksom. Men bringande fan light sport in i kylen. Får inte snacka om ön och så Bob, deras riktiga saft. Oh my god. Det är som att den är hemma i liksom. Ja, nej. Tack för visat intresse. Jag tog mig gärna upp videon och skriver en kommentar. Främmer jag inte gjort det. Va? Köp inte dem. Testa dem, nu testa dem. Det är men... inte det, bara det gör du. Alltså det är inte värt pengarna. Men framförallt, hashtag sprid kärlek. Så har vi, hej.